Innan vi får gå så har vi en sista julklapp till er.
Får jag sammankalla a cappella-gruppen igen? Det är så att Pentatonix, som vi sjöng med innan, har en väldigt stor hit på YouTube som är deras medley på Daft Punks låtar. Och den har vi också tagit oss an. Så sista vi nu är den låten och vi önskar alla en riktigt god jul.